Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i tät ett Snotra Art som följs av två Enets Jameson. De här två från grunddistansen 16.40, övriga med dryga tillägg. På tredje då tre Mio som har några längders försprång till fyra Timeras Perla, liten lucka sen till fem Brinell. Längre ner gott gåendes i det här läget sju Torin som följs av sex Royal. Stor lucka till åtta Trollets Lorenzo avslutar det hela. Det gör nio Stigson som ju inledde med 260 meters tillägg. Galopp i tät för ett Snotra Art som dock ställer sig snabbt, behåller ledningen. Har en par längder till två Enets Jameson. Så försöker de väl att knapra in en del av det stora försprånget längre ner. Det är ju främst tre Mio som har några längders lucka till fyra Timeras Perla och fem Brinell. Rätt stor lucka sen till sju Torin. I övrigt oförändrat. En bit bakom Torin där har vi sex Royal och längre ner åtta Trollets Lorenzo och nu då en snabb nio Stigson. Varvet till mål nu för ett Snotra Art. Två Enets Jameson följer där bakom. Tre Mio har väl plockat in lite grann i alla fall, så även fem Brinell. Följer sen ju fyra Timeras Perla. Sju Torin har plockat också en del av de dryga tilläggen. Lucka till sex Royal. Och längst bak nio Stigson som följs av åtta Trollets Lorenzo. Men de har ju jättelångt fram till ledaren. Ett Snotra Art som drygar ut försprånget allt eftersom till två Enets Jameson. De tar väl inte mycket längre ner heller. Tre Mio som försöker. Fem Brinell som fjärde. Som femte nummer fyra Timeras Perla. Sju Torin ser han. Nio Stigson går ju snabbast i fältet just nu. Då kommer en galopp, möjligen ödestiger sådan. Har jättelångt fram såklart fortfarande till ett Snotra Art som har 500 meter nu till mål. Två Enets Jameson håller sin position men plockar ju ingenting. Det gör väl heller inte tre Mio. Den som tar någon placering nu, det är sju Torin uppe som femte. Men det är ju dryga 100 meter ändå kvar eller fram till ledande ett Snotra Art som är mitt i den sista svängen. Nio Stigson gör det väldigt bra djupt nere i kön men det är svårt att plocka någonting. Har på tok för långt fram åtminstone till ledande ett Snotra Art som nu är inne för upplopp. Där bakom två Enets Jameson, tre Mio har nu fått upp ångan. Är väl uppe för att tampas om andra platsen. Ja, plockar mycket nu på ledande ett Snotra Art som nu har 100 meter kvar till mål. Tre Mio närmar sig, det gör också två Enets Jameson längre ner. Slarvar med travet dock och då är det tre Mio som kommer att ta andra platsen. Vinner, det gör ett Snotra Art Linus Norell.
här vinner 1, Snotra Art. Treårigt sto som gör femte starten i karriären tar sin första seger. Snotra Art som är uppfödd av Tina Loft Kärlarne. Ägs av Linus och Ann-Kristin Norell. Ann-Kristin tränar och i segersulken där sitter Linus Norell. Snotra Art vinner på nya rekordet på 34,1. Ja, det är lite krut kvar i kroppen på ett Snotra Art. Inte slutsålt. Ska segra flera då här alldeles strax tillsammans med Linus Norell. Seger ekipaget i det sjätte loppet Nybergsbygg och måleri alltså. Snotra Art, Linus Norell.